tagit av ens kille som måste springa ifrån raiden. Dra bossen lite hit. Menar stå på andra sidan, det blir bättre. Så vi range kan nog. Får en röd markering på dig själv så måste du springa iväg från alla andra. I have been armed with 24 distinct weapons technologies. Spring bakom. Fast det där är ju inför. Så sagt, måste springa bakom. Alex, det gjorde ont på dig va? Det gjorde ont, ja. Jag såg inte ens att han träffade mig. Tror jag var säker. Alex, springer du lite närmare oss så vi kan lägga hjälp för dig? Jävlar vad du flög med inatt. Han skjuter iväg som fan. Nu kommer missiler igen. Mili, kom hit. Spring, spring. I have been armed with 24 distinct weapons technologies. Bra springet. Inte än. Vänta tills han lägger sig ner. Det där var för tidigt. Inte än. Nu. Nu. Det var för tidigt menat. Ja, oh, sorry. Det var en grej. Fast det var nog en debuff då som jag kollade efter. Sorry för det. Galler, spräng. Holy shit. Akta röda markeringar under marken. Han gör ju inte missil. Nej, röda markeringar. Akta till rätt. Vad är du menar? Följ inte personen som har röda markeringar på sig. Nu är det väl. Missiler bakom. Så fort han gör shockwave så är du precis efter. Ja, men det är bara att han puttar bort mig. Squiggle. Så i alla fall får jag vända honom. Men Squiggle, du hoppar in först sen. Hej, vad gör du, Starshile? Ja, bra. Nu så. Så, springer det var färdigt, han lasar ner. Det är alltid bra till tanken hoppar in först. Sant. Han är stunnad till att börja med ändå. Akta röda markeringar. Fint.
Alex springer ifrån. Proximity violation. Wow. Nu är missat. Jag med. Bakom. Ni tar inte mer skada, nej, eller ni tar inte någon mer attack på er när jag har den riktad mot er. I så fall kan jag ju ställa mig här redan. Nej, inte vem är. Kom ihåg nu med looten. Sen, om vi tar den. Ja, vad händer? Kan man springa ut? Inte än. Nej. Hej, inte än. Men de jag tror ni är så här, bara spring in så healar vi, out healar vi. Okay. Och blir ni för låga så kom tillbaka. Alltså det skjuter på alla, det är just där, spring tillbaka, sen skjuter på alla. Snälla, spring tillbaks. Ja, men vi tar det ju ändå. Spring tillbaks. Spring tillbaks. Alltså det är såhär DPS-grej, det är under 10%. Han skjuter tills han är död. Ja. Det är såhär en rage typ. Det gjorde han på filmen också. Okej, kom ihåg när ni blev ute här. Och